som finns på Spotify. Och jag sitter hemma ensam och det blir inte Det är lite, vad ska man kalla det? även om Basses låter lite sämre. Alltså om man skulle översätta ABBA-låtarna till svenska, det är ingen som har gjort det. Ge mig din kärlek i midnatt. Ge mig en man där vid midnatt. Jag skulle bara sjunga bättre när det regnar, tycker jag. Det är ändå inte samma. Det regnar men varje dag. Det är varje dag. Det regnar men, halleluja, det regnar men. Min songwriting i skolan. Vi hade så mycket så feta klasser med på en sån songwriting teacher. Han kom in lite så här. Han var ju så Nashville country dude, sant? Han hade spelat rock och gjort allt det där. Var bara så super så här, vet. Så vi hade våra så här, lektioner, så kom jag in på typ ena songwriting-lektionen och så säger han så här: I was supposed to prepare for this class, but then I went out drinking and I just didn't care. Så började han. Ja, precis. Och så kommer han in och så säger han så här, han bara: if you try to write anything that isn't love, you're tricking yourself because it's not gonna happen. Everything is love. Nej men han bara 98% of these songs that people write are about love. That's it. Det är bara så här, han bara the other 2% are lucky. Han bara, det är bara så här, han bara, but you will basically always write about love. Don't try to fight it. Don't fuck with it. Han bara, it's always gonna be about love. That's it. Han bara, och så säger han så här, han bara, so how do you write a song about love if you have to? Love more. Go out, go to a party, meet people, date somebody, bara så här, get some inspiration. Han bara, unless you live, you can't write. Mina polare bara, mannen vi ska ut ikväll! Vi hoppade in, han bara, I'll get you at 8. Vi hoppade in i bilen och bara åker runt. Och så, han ville bara, recess. Men min grej var att han var genial också. Så han var bara så här super over-talented. Liksom. Det var så här helt mind-blowing. Typ. Han bara, let me play you something. I wrote this 4 minutes last night. Och så bara värsta grejen, jag bara, 4 minutes last night? Den var omöjligt. Jag sitter här efter 5 timmar bara. Ja, det är det. Sitter inte nästan för när vi tänker på den här grejen. Och han bara, 4 min bara. Det bästa kommer när man inte är beredd, tycker jag. Det är oftast ändå det som bara faller på plats som... Ja, men det är den som bara vill så lära mig så här harness. Som min singel som jag släppte nytt med, så vet jag spelade. Den skrev jag och min vän. Vi skrev första versen tillsammans. Vi hade bitet allting, första versen. Men vi hade ingen refräng till den, så vi stannade på första versen. Sen så gick det typ en månad, jag lyssnade på den här biten och jag bara, fan. Så helt bara, kom versen i dina upp, jag bara ringer och bara, ja melodi, jag har refräng, melodi. Så helt taggad, han bara, få höra, jag bara, jag bara, wow, oh shit, och så bara skrev vi resten på telefon. Det är ganska imponerande. Och sen den släppte. En tjej som jag höll på, alltså som jag var lite med i klappar Vad jävlar runt med klappa lite hon kommer på låtar så här bara från ingenstans. Alltså det är många musiker gör ju det. För jag är melodimänniska rakt av. Så här kommer det bli. Så jävla galet alltså. Ja, det är galet. Vissa musiker är ju väldigt extremt duktiga på det. Att bara känna in en känsla och så bara går de från det direkt. Ja, precis. Nästan allt låtar är ju bolla med också, tycker jag att det kan vara lättare. Ja. Det är så kinkigt yrke för att du måste vara typ så här 300% bekväm för att kunna göra det. Det är så här, någonting jag har lärt mig fram tills nu är, om jag sätter mig ner och vill vara ambitiös eller vill göra det eller bara vill jobba på någonting, så här, det går inte. Alltså det bara så här, går inte. Jag typ fattar typ inte ens programmet när jag sitter där. Men om jag sitter typ så här, ligger i min säng och typ så här lite tjurig över någonting, så bara dum. Den känslan typ. Jag bara pluggar in och bara alltså det är som sådär. Sen så bara tar jag spelar in det, trycker på bounce-knappen, får ut på en MP3, in på min mobil, tar en cigg, springer ut, det regnar, jag sitter med ett block och bara på repeat cirka så här 3 timmar, på repeat, det kanske är typ så här 5 bars, alltså bara så, bara ja, jag fattar så jävla hårt. Springer upp på trappan igen, pluggar in skiten och jag bara, jag har det! Alltså, det är bara så mongo. Det är så mongo, alltså mongo tror jag det så jävla. Jag tänker på det hela tiden. Så crazy. Och det har ingen relation. Men så liksom awesome.
Ja, det är ju det. Alltså, Det är helt känsla. awesome. Jag kan bara tänka mig att man kan vara så jävla Vi fick ju ta ost. under inga omständigheter Lilo att tog man det tänker inte. Och då bara tankarna kommer på nätterna. Då kommer Ja, men Lilo tog det. väldigt ofta. Om man håller på med musik, alltså att man jobbar väldigt utan en hårt hela dagarna. tillsägelse. Jag tror det är som musiker att man ska vara med om det. Alltså bara mycket saker som du sa nu med speciell labb. Men alltså att man är runt folk, att man reser mycket, att man är i olika situationer, relationer. Man måste ha mycket input. Så exakt. Musiker dricker. Det ser man på Jomma gör liksom. Alltså, det är liksom det är liksom dans och frans, dricka och substans. Och liksom och mycket alltså många nya brudar, det är mycket, alltså det är väldigt snabbt liv, för att grejen är typ att man måste hela tiden ha någonting att typ så här underarbeta, och sen så typ, och sen så när det liksom har silats ner så bara, varför gick du i fredags? Du skulle varit här. Det vill säga. Men förstår du menar typ så här, så handlar med den här stämningen som Oftast mår de inte så bra eller? Vissa musiker mår inte bra. det är ingen som gillar happy music. Nej, så här enkelt är det. Så här enkelt nu är det som jag säger. Nu går jag in här som gudfadern som det är Christian bara sanningssägaren här. Nu är det så här enkelt är vad jag har, nu ska jag berätta för er. Men riktigt så är det inte. Utan min tanke är så här att som musiker, det är ju det här man ska lida med musiken. Jag tror mer att det är den att man lever ju i en konstant kris. Eller inte så. Ja, alltså det är inte en depression, utan det är så här frågeställningar. Det är mer av det. Det är mer frågeställningar för att man vill ha konstant kris på något vis. Myrorna, gå till bikten. Du kanske ska be dem och typ be om slussen sig. Slussen sig. Men det är liksom Tryck i den där jäveln fort som fan. Det är intressant. Förstår du vad jag menar? Typ, för jag tror att det handlar mer om det här, typ, det här behovet med att hitta ett svar. Exakt på sin egen fråga, ja. Alltså det man har känt. Och det är liksom den processen från varför känner jag så gentemot den här personen. Ja. Maybe I should take a step. Så bara klangar det perfekt för att det kommer direkt från. Och så går man ner så här, C2, nej C3, nej men vet du vad, C4 är helt så här, Alltså, jag tänker att det är så jävla kul att hålla på med musik när man blir duktig och verkligen är så här insatt i det. Fy fan. Oj. Men det är tufft alltså. Jag skulle vilja omskola mig till klassisk pianist. Jag kommer bli klar 2065, men det känns som att det var värt det. Alltså, ja, piano är svårt va? Vad? Don't touch the cheese, girl! Vad sa de? De fick inte ta osten här. Fan. Tråkigt. Nej! Ja, det var ju hårt. Hålla sig till kunna man för. Ja. Med uppdelning. Larissa har kvar sin packe, sin rosa packe. Alltså jag blir lite hungrig. Det är LM nu, ja. Där var Campbell också. Här är LM-ish. Next. Ja. Här är Campbell. Vem är som bara Campbell? Cigarette butts, but he's Nej. But you can also fuck the pain away. You can fuck the pain away and take a cigarette afterwards. E-I-E-I-O. På den gården fanns en ko. E-I-E-I-O. Och på den gården. E-I-E-I-O. Vi skulle bara, ja det klarar vi. Vi skulle varit duktigare, men vi fuckade upp. Så nu måste vi göra det bättre nu. E-I-E-I-O. Han sa Han sa Christian. Fan vad undersökning. Jag känner den. Okej, Nu kom på vilken låt det var. Alla som inte dansar det. jag har en skitbra. Vet du vilken jag gör? Ska du alltid leka pianist? Och därför ska jag sjunga en liten sång. Sången om en visa. En gång när jag var Sången om en visa. Den är man ju det var en gång en liten visa, jag sjöng den för andra, men ingen lyssnade. Ja, den glömmer vi. Jag känner en låt om alla. Jag känner en kris i mig. Jag känner en Christian. Okej, André. Bring it on. Den skippar vi där. När ska du komma och besöka mig? Men juli 2016 efter jag har varit i Paris. Så sluta upp med resan, för du kan sluta upp som en liten gris. Du då, det är din tur. Jag tänker mig att, alltså okej, så här, en bra fråga. Om vi skulle märka ut på varandra, till exempel, om Christian vore en låt, vilken låt vore han då? Ska jag komma på något? Nu tar vi varvet runt. Först säger vi det, och så går vi på André, så säger vi det, och så går vi på Nils, så säger vi det. Alltså om Christian vore en låt.
inte heller tänka. Jag kom på en bra, precis, jag kom på en bra lek. Äntligen. Om Christian vore en låt, vad skulle det vara för låt? Ja, jag sa ju det. Ödesymfoni. Nej, det tror jag... Fan, just för det här tillfället. Utgår vi fan som person eller hur han mår just nu? Som person. Som person. Det är väl liksom person. Live my love with you. It's all I wanna do. Och den här är alltså... Every time I breathe I feel anew. You open up my heart. Show me how you love and walk right through. Oh yeah, as I lay my head. I've been lost in a lonely place. Det är lika intensivt som... Can hardly believe it, yeah. I'm holding on to yesterday. Hard to, I believe it's okay, 'cause you changed my world. Ja, den är till dig. Du fattar vad jag menar. Han skulle nämna en låt. Till mig. Till Andreas är det härligt. Det är gay. Till något annat. Ja, så bra. Till dig. Fast jag är inte lite från någon annan. Från någon annan. Till oss. Okej. Till dig, från mig, god jul. Alltså du ska ha till det. Det var din julklapp. Ja, det är riktigt jävla... Oj. Så bara, jag har en julklapp till dig. Okej, nästa. Nästa, på Christian. Ja, du får sjunga om du vill. Oj, det var Jag svårt. kan inte ens låta Den är svår, alltså Christian han kör ju i vind alltså. Ja, då får, nej vänta, som är till Christian. Vem kan som segla som förutom person. Ja, en jävla ångestlåt. Men nästan så här Ave Maria eller någonting. Det är jag efter 5 glas rödvin. Nej men vi ska se för att, nu ska vi se. Det är inte en lätt lek. Nej, jag vet, men det är kul. Åh fan jag kan ju Man det. behöver inte vara helt så jävla spot on, man kan ju ha lite fel, men så länge man kommer nära åtminstone. Vad är det, Brina? Det är du, ditt ansikte. Helvete, den var svår. Den är svår. Jag tror jag kommer att gå på Du är den. lite lik en polare. Ja, vi får hoppa över puffen, det här går inte. Lina? Ja, men det är bara något, just det här nu. Är du beredd? Ja, Helt beredd. Kul. Ja, en lärare. Kommer det svida till lite ska du se. Vad ska jag svida till? Ja, nu jävlar. Man spänn. Sexy back. I'm bringing sexy back. The mother boys don't know how to act. Men jag är nog lite mer romantisk. Jag skulle nog säga att Christian är nog mera... Intressant. Hon låter första plagget falla. Oh my god. Hon låter andra plagget falla. Hon låter tredje plagget falla. Inte lång tid nu, bara jag och du. Och så himlen. Bara himlen ser Erik Gadd. Bara himlen ser på. Nej. Ja, Erik Gadd. Ja, det är Erik Gadd. Är det där? Okej, jag trodde att Olle hade skrivit. Okej, det var en cover. Olle Gadd. Jag tror det var Olle som har skrivit. Ja, det kanske är också. Jag vet inte vem som har Jag vet att skrivit. Erik Gadd har sjungit den här va? Jag lyssnade på jättemycket Olle Ljungström innan jag kom hit, så jag har haft Olle Ljungström-texter. Hela min hjärna har varit helt uppfylld av Olle Jag Ljungström. kommer på någonting på svenska som är irriterande som jag kan relatera till. Ja. Vad heter hon? Ligger här och sover, nu är jag naken. Veronica Maggio. Inte riktigt så. Nej, jag har också varit melodin. Alltså, jag tänker på så här, kommer hem från jobbet, ligger jag naken. Det är det jag har hört på radion. Jaha, okej. Tack så mycket. Det tror jag vi måste gå till. Men skicka dit en psykolog. Jag kommer. Jag är standard. Ja, där, okej, jag ändrar mig. Ja, man fick Men Christian, vad var det för sång från henne som du sjöng om häromdagen? sånger om. Veronica Maggio, en sång. Jag jobbar till Veronica Maggio. Du försvann, saknades Vilket var det? nu. Vilken är det? Det är... Jag har den på spellistan. Den är så jävla bra. Ge mig 2 sekunder innan du ger upp. Jag tycker det är okej. Snälla bli min är jävla bra. Vad heter låten med Petter och Veronica Maggio som är så jävla bra? Men jag tycker om henne, jag ska inte dissa. Jag tycker Ja, de har jag tycker hennes låt är tråkig. Ja, du vet vilka jag menar. Den är asbra. Vad fan heter den? Ja, vad heter den? Heter den? Nej, du vet den kärlekslåten. Ja, Det lät verkligen som det. nej. Veronica Maggio kommer in med bebisröst nästan. Är det hon? Ja, den där... Åh, vad heter Alltså, den? nu låter det bebisröst, men hon har väldigt Ja, speciell väldigt röst. såhär, ja, verkligen. Hej, Benno! Då kan jag skriva den. Men alltså, jag gillar den låten, bara det att de behöver lite... De kör den på precis Lite mindre skoter, bebisröst, tack. Fast senare... Lite, hon behöver lite tyngd i beatsen, det är bara det. Hennes röst är alldeles för pretty. Jag tyckte jag bara... Jag fan hitta på den här låten. Alltså, jag vill höra hennes låt än vad de låtarna som är. Men bara ändra upp liksom beatsen, så det blir som såhär... Förstår du det? Jag förstår det. Så ger lite tyngd där hon saknar. Ligger jag vaken? Hon är väldigt gullig i sitt sätt att sjunga. Så Hon behöver lite tyngd. Det är fan irriterande att man inte hittar låtjäkeln. Ja, eller hur?
Jag vet precis vilken låt de menar, den är asbra. Jag var kompis med Veronikas lilla syster när jag var yngre. Alltså, Jag tror hon känner Rosanna också. Inte alls mycket. Jag har varit med och bokat Ison och Fille till festival. Jag var med och jag var någon för länge sedan. Blir det på sånt? Länge. Det är med samma låt som både Ison och Fille. Girl, you need to send me these tracks. And Peter also, darling. So send me these damn tracks. Where they at? Where they at? Okej, vi är inte med. Oj, ska vi göra? Det är samma musik. Det är någonting med Jag skott vill utanför jättegärna rummet. det, vet du. Du vet det som jag vill höra. Inte den med Veronica, eller inte Oskar Lindros-låten. Nej, men det är någonting med perrongen. Ja, jag vet det. Bra där. Ser du, det här är intressant för mig. Hon kommer ihåg ingenting från låten, men hon kommer ihåg perrongen. Det är en bra plats att vara på. Perrongen? En skiljeplats som är just Där skiljs man. här kommer det hända någonting dramatiskt. Det är sån här jag lär mig. Ja, men är det Veronica? Är det den här, du sa är det den första Mudde? Du sa Nej, det är med Petter. Ja, men Petter, Det är Petters du låt kom mest, ihåg alltså, musiken och därför Veronica går in jag för mig att hon åkte i slutet av låten. Vet ni något de sjunger förutom perrongen? Jag kommer inte ihåg, jag är hjärnsläpp. Står på perrongen. Säkert. Ja. Nej. säkert. Det är inte så här, mitt hår och perrongen. Jo, men det är någonting med hår också i. Där har vi det. Mitt hår flyger i vinden när jag står på perrongen. Jag ska pissa och Känner min ånger. Kan ni komma på texten i den här sången? Åh, vad irriterande. Den är i huvudet, men jag Okej. för den och försöker. Det med Petter och Veronica. Ja. Vad fan går det? Det är Veronica och vad heter det, Petter? Jag älskar att alla säger Veronica som, kan inte vi bara säga stämmer down till Vero? Alltså Bergan. Vero! Det är Bergan som sjunger. Veve. Eller Maggio. Magi. Snygga ansikten. Det vet jag också, Lina, för vi tänker likadant. Jag kommer hem då, ligger du naken. Alltså, det är så... Alltså det där är så Bergan. Ja, men så är det. Alltså, när jag tänker på henne, då tänker jag typ såhär, jag kommer nu, dörren. Det är så jag tänker på henne när jag tänker på det. Att hon står såhär. Alltså, det enda jag hör i huvudet är André. Alltså 3 kronor-melodin i mitt huvud. Det är inte okej. Vi ses snart. Kan det heta så kanske? Jag vill inte man tänker på en låt som man vet av vad som kommer ens fram. Så rädd. Så rädd. Så jävla rädd. Kör in. Vi pratar om insekter, han säger att det ser ut som stora fästingar. Och för fan, nu ska vi kunna äta dem. Han har överhuvudtaget sett en fästning, det tycker jag inte. Det ser mer ut som typ en hjärna. Eller... Ja, faktiskt en njure. Ja, men det var ju trevligare. Oj, håller du på att göra te? Eller vad är det för något? Ja, jag har ju Kombucha. kamomillte med massa, det är inte kombucha, det har vi inte här. Det är ingefära, kanel och kamomille. Ska jag på lite mer vatten så kan vi sätta på det sen mot kvällen. Jag har en vän som har ett kombucha-bryggeri. Jaha, nej! I Arizona tror jag att det var. Det är sant. Ja, visst. Jag har faktiskt haft kombucha, men Ja, det är det riktigt. kan ju växa om man tar hand om det allt ju.
Men jag har inte förstått ens vad det är riktigt så. Han höll på och donade. Ja, du på att gå och rasta fiffi. Ja, jag måste äta det. Ja, rasta fiffi. Du har lärt dig det. Ja, jag ser det på dig. Jag pratar om kombucha. Rasta fiffi alltså. Då fan säger att jag är stencool. Jag är helt jävla svälld. Jag är slut på allting. Vad är det för skit? Nej men sluta, är det slut? Fan, det var slut. Slut. Här. Oj, den här har vi som Oskar har på sin första platta, va? Vad var det för någonting då? Vad var Vad han har gjort? Jag kommer inte ihåg Det kändaste är ju Från och med du. Åh, fy fan för den låten. Från och med du. Nej, inte. Somliga ljus brinner. Ja, så vidare. Alltså- Och Sundbyberg, jag var full. Nej, då har du inte lyssnat någonting på honom. Gud, jag känner mig så jävla typ, alltså jag känner mig som typ, vad ska man säga? Sen har jag även gjort där är sagan om Kolla katten är lång och långt falukorv. Vad har han gjort Det är där? sagan om Killes babblat om pratar om Mr. Cool? Ja, han var ju ena halvan i Snok och sen så gjorde han solokarriär. Shut up. Okej, då har jag Daniel respekt Adams för honom. Ray. Okej, jag älskar Mr. Cool längre. Så där, Guffen i lådan. Oj, sorry. där åkte han upp på min lista. Men det här är typ, jag känner mig som en typ såhär trader. Stäng. Ja, Jag känner mig som en jävla trader för att jag borde liksom ha bättre koll på alltså svensk musik. trader. Som i, alltså... Typ, ha sån respekt för typ Alltså USA. förrädare. Förrädare. För att jag typ såhär, har sån respekt för USA och andra länder och sen så typ har jag typ sån här forsaken Sverige. Jag måste liksom ta tag och lyfta, liksom, ge lite respect and love till Sweden alltså. Så Håkan Hellström ska ta tag i, jag ska ta tag i Jill Johnson, jag ska ta tag i Veronica Maggio, jag ska ta tag i de här rapparna, jag ska ta tag i det här. Ta tag i det här. Rapparna är ju det viktigaste. Alltså, men vet du, jag tycker exempel Jill Johnson är kung, jag tycker att... Okej. When you're crazy in love, Det där var typ när jag föddes. Ja, men den är fet. Ungefär så, Ja. ja. Det var typ precis. Men det är en ängel går förbi låten också. Ingen går förbi, jag kan inte. Jag var helt på. Gå förbi genom timmen så fri. Kan inte ändra ett leende. Just det, det är också- I en bro. Kärlek i närheten. Kärleken är... Exakt. Den är bra. Jag tycker om Jill Johnson, hon är ball. Jag tycker om såna här smör, alltså typ, bara gillar smörsmusik på svenska. Ja. Det är fan sjukt hur mycket man glömmer där inne. Sonja Aldén. För att du finns, för att du kan. Att ni kan namnen. Mannen, hon har skrivit bra svenska texter och jag ska tala om en sak för dig. It's fucking hard to do. For real. Då har jag några förslag For real, att lyssna for real. på. Inte bara for real, utan for real. For real. För double real. X2. Dagens sanning kan man säga också på svenska. Ja, dagens. Du vet, det min far brukar säga så det är så roligt. Ja, men ta det lugnt, det här är dagens, lyssna, det här är dagens sanning. Man bara, det görs du menar allt annat? Jag lyssnar om jag lyssnar på svensk musik och det är svensk rap. Ja, men det är bra att säga det, dagens sanning. Det här är dagens sanning. Åh, gud vad musik är så kul att man ska komma ihåg saker. Nej, jag ligger så ofattligt efter. Speciellt nu också, så här 2 månader. Rihanna släppt album, jag har inte hört någonting. Hur vet du att hon har gjort det? För att det var typ det hon gjorde typ dagen innan jag kom in hit och jag lät bli att lyssna på det. För Hur att är den är bra? det måste vara bättre än förr alltså. För den enda bra på den låten bara bitch, but I have my money. Vi försöker hitta en gemensam nämnare i musik där. Du och jag? Ja. Jag kommer Olle Ljungström var det närmsta då. Nej. Var det så? Nej. The Killers. Ja, The Killers vart det ju nu då sist då, men det hade ju Fast jag har bara hört en låt. Och så är det roliga ändå att jag har ju ändå hört just Hot Fuzz och Sam's Town heter nog den skivan tror jag, som den är på. Och jag sjunger helt fel också. Texten där. Jag är ingen textmänniska rent så, jag är dålig på... Jag kan läsa text och uppskatta den så. Alltså, det var doesn't look a thing like Jesus. Ja, just det. Best like a gentleman. Någonting. When we were young. Ja, i alla fall. Vi sa tidigare, för alltså det är länge sedan va. När vi kom hit så började vi prata om och säga, ja men vad lyssnar du på? Så fan, det här är så jobbigt, jag vet inte vad jag ska svara. Så började jag rabbla upp lite olika så här, band och musiker och så här, nej, inte hört, nej, känner inte till, nej, vet inte, nej. Och då kände jag bara så här, ja, jag tror jag kan nöja mig med den här konversationen, jag ska nog inte dra upp det här igen, det kommer ju bara bli backfire. Sådär. Och det är på något vis, det som är fördelen, man blir mycket gladare någon gång när man hittar en gemensam nämnare. Precis. Det känner man väl. Jaha, du har verkligen hört den där jätteobskyra, skitkonstiga låten ifrån den där filmen som släpptes bara i Kroatien. Alltså, Då blir det ju så. Under skottår. Ja, under skottår. Den släpptes bara på en dag. Det var ju blodmån ute då också, minns du? Ja, just det. Ja, det är helt otroligt. Ja, fy fan. Det är sjukt bra låt det där. Från väster alltså. Det är synd att de tog bort den där, att den bara fick vara ute på internet i 10 sekunder då, men ja. Men han är ju bara med i introt då. Ja, det var ju det. Ja.
Låten var 3 minuter och den fick bara vara ute 10 sekunder. Det är jävligt exklusivt. Väldigt exklusivt. Eller bara dumt, men ja. Det är lite låg stämning, va? Lågdöd. Ja. Det är ju inte så jävla konstigt. Nej. Det här är jättekonstigt för mig med tanke på att jag är helt ganska bra. Jag antar att ni tolkar mig som att jag är ganska så här, ja, det är bra. Vi är med. Det är bara så här. Ja, visst. Jag frågade Patricia tidigare om jag skulle gå in och prata med Lillo bara så. För att se om det jag så att säga ska göra ha någon liten kommunikation med som hände så här. Vi står i kö i 15 minuter. Men vi avvaktar. Avvakta lite en stund till. Sen är det nog bra. Det är det som är problemet. Man vill ju det. Man vill inte förvärra. Exakt, men det här känner jag igen så mycket. Det är därför man har blivit mer avvaktande med åren. Så där. Det är som när man såg det fick man ju för sig, nu då det är fel. Jag såg Linnea satt upp i Gula loftet för strax innan, typ dagen innan, 2 dagar innan hon lämnade. Så såg jag att hon satt och bara stirrade in i väggen precis som att hon typ var mig. Och går upp för stegen och så sover du? Säger jag, för jag såg inte hennes ögon. Fick inget svar. Då gick jag ner istället. Vilket egentligen tror jag var på sätt och vis dumt. Det borde jag kanske gått upp. Det skulle jag gått upp. Men jag är för jävla så här. Jag gjorde också en grej en gång. Jag klättrade upp. Och så bara... Jag klättrade ner. Men det är ju svårt alltså. Jättesvårt. Det är svårt. När folk går undan. För ibland går folk undan för att de vill vara själva. Ibland går de undan för att de vill att de ska komma efter. Exakt. Och det är där man försöker att läsa det där, men när man inte fick något svar där, bara, jag hoppas de sover. Eller så, alltid sover eller så vill de vara ensam. Och det är så jävla svårt att liksom förstå. Ja, det är det. Allt är svårt. Allt. Ja, absolut. Du har ju kommit upp i alla fall och det är ett bra tecken. Så samtidigt är det ju bättre att säga vad man känner än att man inte har sagt det. Och sen så tycker man själv att man borde ha sagt något som du kände där. Absolut. Ja. Det här är ju hittills det tuffaste beslutet jag har varit med sen jag kom in. Det är ju helt klart. Det är ju det förstår alla. Så som sagt, det kan ju därför vara både bra för mig och henne att prata om att hon verkar vara den som har tagit det hårdast. Jag vet inte riktigt vad har de haft för relation tidigare? Lilo. Ja, Lilo och Sara, rent. Hur länge har de känt varandra? Jag är inte riktigt. Sen liksom det blir februari. Okay. Och de har varit ett bra vänner sedan jag såg på semestrar och så här. Då har rest tillsammans och de umgås och det är liksom som jag uppfattat det. Ja, det är klart jag förstår det. Springa. Ja. Hon blev bäst arg för hur det lades fram liksom. Ja, att hon kände så här, för att hon kände att Sara är en bra kamrat till henne och att det lades fram så skulle jag inte prata och det är det som jag uppfattade det som. Ja, det var lite too much kanske. Ja, precis. Det är för mycket liksom. Hon kände att hon har varit det väldigt mycket Sara. Men jag tycker ändå att Sara hanterat alltid väldigt bra då, tycker jag. Och så visade att hon ändå är en fin människa. Så det kom i alla fall fram. Och sen efter så sa ni bra saker. Och, som jag uppfattade, jag vet att det är det som... I stunden var det kanske lite too jazzy. Har ni tänkt på en sak dock? Vadå? Om alla hade getts tiden och möjligheten att lära känna varandra mycket bättre hur de fungerar, sådär, då hade man inte reagerat så här. Så att egentligen många av de här sakerna är missförstånd. Ja, för att inte förstå varandra. Jag kände visserligen mot någon här. Ja. Men om man förstår att man har att göra med människor som kanske som kan göra det här misstaget eller vad man ska säga, då hade man haft större överseende med det. Eller hur? Man får ju mer tolerans då, för att då förstår man ju så här, men det, eller hur? Det är precis det som jag pratade om när vi var i Rosarummet också. Så det är dels därför jag också sa att jag har haft lite ångest att man inte tagit sig in i gruppen på ett förstående plan. Bara för att då förstår man förstår varandra bättre och då blir det bara lite bättre. Då klarar man av att slippa det här. Man slipper de här jävla av det shit. Ja, exakt. Jag vet att alla kände att det hade varit jobbigt. Ja, fy fan, det är så jävla roligt. Vem som helst som hade behövt åka så hade det varit jobbigt och det vet alla här. Så det är liksom det handlar om. Alltså det är skitjobbigt liksom. Men alltså, ja, men så är det. Så det kan inte varit lätt för er att behöva ta beslutet. Det är inte kul att liksom, det är inte kul för er heller att vi ska behöva göra det valet. Nej. Jag vet att alla förstår. Alla hade nog tyckt att det var riktigt värdelöst. Jag hade inte velat ta det här beslutet. Nej, verkligen inte. Nej. Och jag såg också det eftersom vi funderade i vilka olika banor vi skulle... Fan, det är Tesen. vi skippar ta och njuta av festen. Vad skönt att du är här.
Hur ska man till det? Alltid. Alltså, du vet när ni försvann så typ skojade vi om det. Vi bara nu att man bara fast vi fortfarande 7 rökare. Vet du vad det roliga var då? Så var det så, exakt. Sen bara Big Brother, sponsored by Camel. Nu skulle man bara... Nej men jag skojar bara. Nej men jag skulle bara... Men för vi började skämta om det. Vi bara, vad är det vi har gemensamt, vi som är kvar? Det är att vi alla röker. Och Christian bara, det är fan sant. Han bara, jag som har tänkt att jag måste dra ner på det för att det inte ser bra ut. Att det typ så. Men han bara, det är fan sant. Alla som har lämnat, det är de som inte rökt. Alla rökare är kvar. Så han bara, nej då. Så jag bara, det är det folk vill se. Ni får röka. Och sen så då nu när ni kom tillbaka så bara valde ni Sara, den enda som inte rökte. Ja just det, det har du fan rätt i. Och det var den enda av oss, för hon var också så, typ i måndags så hon bara, det här är helt sjukt, jag är den enda som inte röker. Så hon var liksom ensam bland alla rökare. Hon bara, jag kollar på mig nu. Ja, just det, det stämmer ju. Här i kylan. Man märker verkligen att hon är borta. Ja, det är jag, det är ju för Christian inte rökare så att det har ju trenden har ju blivit motsatt då. Ja, men vi har gjort en ökning men jag förstår men det är ändå fortfarande liksom, det är så. Först trodde vi i söndags att det försvann 2 icke-rökare. Sen så visade det sig att ni 2 icke-rökare var kvar, men då kom ni och tog bort den andra icke-rökaren. Så det får bli 7 rökare. Kommer inte hända något? Ja, för fan. Nej, jag tror inte kanske att Jag hoppas inte att det är någon psykolog där ute som sitter nu och skrattar och tänker så här. Jag visste det, såklart, givetvis. Det skulle en icke-rökare. Enligt den här principen så kommer icke-rökarna att försvinna först. Då blir man så här, Nej, men det som är roligt med det, eller som jag också typ skämt, är att alltså, i gymnasiet så kom fröken Sverige till vår klass. Just det, så. Jag pratade om innan. För att prata om antirökning och varför rökning är dåligt. Så här. Och då rökte inte jag. Ja, just det här kommer jag ihåg. Ja, precis. Men då var det så att fröken Sverige var där från så här non-smoking generation liksom och skulle snacka. Och så bara typ ville hon att vi skulle säga så här. Så gjorde hon en streck i mitten på tavlan, skulle vi skriva alla negativa saker om rökning på ena sidan och alla positiva på andra sidan. Och så bara började folk säga negativa saker, bara man får lungcancer, man kan få kol, man får gula naglar, man får dålig andedräkt, man får gula tänder. Så du vet, hon bara skrev upp så här. Och hon bara, jag hade samlat på så här på minussidan och folk fortsatte bara, man blir rynkig snabbare, man blir så. Bara folk kan bli allergiska, bara så. Och typ, hon bara, ni ser det, bara fylls på. Så här. Och så typ bara, jag räckte upp handen. Bara, ja men jag var på positiva sidan kan vi sätta att det kan vara socialt. Hon bara, fast är det verkligen socialt att lukta illa? Och jag bara, ja men alltså det kan ju bli liksom som en så här samhörighetsgrej. Ja. Jo, givetvis, det är det ju i allra högsta grad. Och hon bara, är det verkligen en sån samhörighetsgrej? Man bara, ja, jag bara, alltså om man typ inte känner någon så typ om man är rökare så kan man gå fram till dem som står och röker så här, i rökbåset på skolgården och bara, hej, förlåt, har någon en cigg, kan jag ge tillbaka? Eller bara så här, om man har cigg, bara har någon en tändare? Typ jag bara, det är ett lätt sätt, jag bara, plus om det typ regnar så man kanske där tillsammans under så. Hon bara, fast är det verkligen gemensamt? Hon bara fucking vägrade att skriva upp det som någonting positivt, att det kunde vara en samtalsöppnande liksom. Ja. Varpå jag bara så här, blev skitförbannad och irriterad. Men så typ då nu, fröken Sverige år 2000, applicerar jag denna idé igen om att det är så att vi är sociala, känner någon sorts samhörighet när vi går ut här i kylan och att vi kanske verkar trevliga även för folk som inte röker. Det får man tänka på ett South Park-avsnitt. Jag vet inte om du har sett det, när Eric Cartman säger att han har blivit dödssjuk av andrahandsrökning. Nej, jag har sett, det låter fantastiskt. Ja, men det är bara för att han blivit mutad och typ säger det. Han har ju inga skrupler, den mannen. Det är bara helt bisarrt avsnitt egentligen. Jag älskar Cartman så mycket. South Park kan ha en så härlig sensmoral ibland på något vis. De är brutala. Och det händer verkligen att de träffar väldigt bra i situationen då, eller vad man ska säga, träffar väldigt bra i sin sensmoral. Ett av mina favorit South Park-avsnitt är ju när Cartman blir lurad att köpa könshår av en äldre kille. Ja, just det. Han bara, don't you have pubes yet? You can buy some from me. Och så köper Cartman könshår i en liten påse av honom. Och för han har liksom inte fattat det. Så sen går han och skryter till de andra. Han bara, you guys gotten pubes yet? Och de bara, no. Så här, Cartman bara, well I do. Och så bara så här, är det i en påse liksom. Och de andra bara, så här, det är inte meningen att du ska köpa dem i en påse. De ska ju ha växt ut på dig. Och Cartman bara,
så här, bara han flippar, så då ska han hämnas på den tonårskillen som har lurat honom att köpa en påse könsår för att bli cool liksom. Och då typ väljer han det grövsta hämnd han kan komma på. Den här killen älskar då Radiohead, så då lyckas han på något vis få Radiohead att snacka skit om denna killen i en live-intervju på MTV som sänds stort under en typ karnevaldag som Cartman har ordnat, där han då även har mördat den här killens föräldrar och gjort tacos av dem och får den här killen att äta sina egna föräldrar. Ja, det är helt, det är verkligen det är den orimligaste hämnden liksom, i förhållande till vad som har hänt. Det är så sjukt, och det är så här, jag dör varenda gång jag ser det. Han bara, jag ska göra det värsta. Man bara, ja. Jag måste bara säga att när jag hör South Park förklaras av någon så här, då vill jag faktiskt på något vis skjuta mig lite. Bara för att när man förklarar det så här, det låter riktigt illa alltså. Det låter riktigt illa. Verkligen. Men det är nog ja, det tilltalar ens vulgära sida på något vis. Alltså ja, det finns inget jag tycker bättre om än South Park. Ja, nej, South Park kan faktiskt South Park the movie också, men jag tycker South Park är bäst när det inte är fruktansvärt vulgärt, utan när det är tramsigt men träffar rätt, så att säga. Det är till exempel när de när det blir ekonomisk kris, va? Ja, Margarita Will, kommer du ihåg det? Har du sett den? Till exempel. När de är tvungna nej, jag kan inte, dessvärre jag kan inte återberätta. Jag har inte sett den, så kommer jag inte återberätta den nog bra, så att jag måste bara, det kommer bara bli dålig återberättande. Jag gillar också när Starbucks jag gillar när och slår ut det lilla kaféet eller vad det är, och jag gillar extremt mycket när det är så här, när de tycker illa om alla rödhåriga gingers, ja, det finns mycket. Nej, men det roligaste, som sagt, den där dansbandslåten, den lever kvar. Ja. Jag börjar fan bli hungrig. Jag har arbetat upp i en kaggebarre. Jag trodde att jag skulle gå ner eftersom jag började. Fan, det räcker ju inte med att man bara börjar att träna. Man måste ju hålla i det. Det är den där biten, va? Det är fan inte så jävla lätt alltså. Det är lite som att sluta röka, till exempel. Ja, man måste det räcker inte med att man bara slutar. Man måste även fortsätta att sluta. Avstå. Exakt. Fan. Ja. Jag slutar i alla fall men det är röka. också så typ med detta att typ, det är ju en väldigt konstig situation, så att det är ju lite som att man bara. Men det som är så absolut väldigt konstigt med det här är ju att, eller det är inte så konstigt, det finns en väldigt logisk förklaring, men jag borde ju i allra högsta grad, med tanke på tiderna, hur mycket dödtid man kan tänkas ha här inne, hinna med och träna och så. Exakt. Men jag vet ju också att hela den här situationen jag är i nu gör mig väldigt ofokuserad. Jag har ju inga mål. Nej. Jag är ju ett slan just nu. Men det är ju så, för att det är ju det här innekattsprojektet som vi deltar i liksom, där vi är innekatter. Och innekatter har väl för fan hur jävla mycket tid som helst att göra saker, men det enda de lyckas med är att hitta nya ställen att sitta på. Ja, det är inte mycket. Nej, och det är ungefär det vi också lyckas med, liksom, att flytta oss runt. Som ett tag när alla började sitta på den ena köksbänken där liksom. Ja, men det var nytt. Vi lyckas hitta nya ställen, bara titta, här kan man sitta så här. Och liksom, ja, det är satt den människan nu. Ja. Precis. Det är liksom det vi också lyckas med ungefär. Ja, jag måste säga att det är det som är så lustigt. Jag kommer garanterat att titta tillbaka på det här, så ser jag min skräp Ovarius. Och så tänker jag, varför tyckte jag om den här så mycket? Det är ju bara skit. Ja, nej, men den är ju något stort du har gjort. Ja, men i den här situationen så blir det ju det. Ja. Det är det som är så lustigt. Hade jag gjort den där när jag var utomhus hade jag väl tänkt, jag är dum i huvudet. Varför i helvete bygger jag det här? Det här är ju skit. Alltså, tänd eld på den. Jag bara elda upp den. Det är inte sån. Alltså, det hade ju varit noll värt. Men någonstans på en öde ö, någonstans långt bort i en fantasivärld i Narnia, där allting blir filmat och vardagen har noll rutin. Du kommer få mat så du behöver inte svälta ihjäl. Så är en skräp Ovarius värt någonting. Vilket är ganska fascinerande. På något vis. Precis, allting blir liksom, varje liten sak är så stor. Men också det faktum att typ det som händer är att det liksom kommer in alkoholhaltig dryck. Och typ det är ju i sig också så här som att man bara, fast det är inte riktigt som att någonting händer. Att det kommer in alkoholhaltig dryck. Det är bara som att folk kan bli fulla. Och det kan fortsätta att inte riktigt hända någonting. Men folks hjärnor fylls med mer endorfiner liksom.
Men det känns ju också som att det är därför som det blir alltså bizarrare och bizarrare konflikter ibland, för att så här, alltså även om det inte är enorma mängder alkohol som kommer in, så är det ändå som att alltså de flesta dricker ju inte så här en OK mängd alkohol 5 dagar i veckan av 7 typ. Nej. Så att, och typ att göra det i 8 veckor känns ju som att det är ganska självklart att det kommer öka chansen för eventuella snedfyllor. Även om folk inte blir jättefulla, så blir det ju som att deras endorfinförråd töms sakta ur liksom, och hinner inte riktigt fyllas på. Framförallt så, vad jag tror, bara utifrån mina personliga upplevelser då, är ju att konceptet i sig, att vara här, skapar stress hos folk. Det är en, vad kan man säga, inte latent stress, men liksom en undantryckt stress i alla fall. Och den kommer fram på dåliga sätt. Precis, för typ även jag känner ju att jag typ tömmer ur mina endorfinförråd då och då, för att jag så här, alltså du vet, man så här anstränger sig för att ha roligt och gå upp i varv liksom, när det ska upp i varv. Och typ. Ja, men jag tänker, vi är ju så mycket mer linjära när vi är där ute. Jag vet inte hur din vardag ser ut i vanliga fall då, men i den månaden, det kan ju faktiskt gå en dag där man skulle låt säga åka till sitt jobb, man sköter sitt jobb och så åker hem, man är trött, man sover och sådär. Man har hållit en så här linjär stimulans över dagen av saker som händer. Det har inte varit någonting att jag har inte varit ute och kört bussen, jag körde på en älg eller något liknande. Men här inne så man tvingas in i att få känna vissa saker, högt och lågt sådär, och det blir någon stress att man så att säga man boxas hela tiden av konceptet att känna olika saker, vilket gör att vissa människor här tappar, eller vad man ska säga, man tappar lite fattningen. Precis. Jag vet ju egentligen, jag menar som idag, jag började gråta när jag förklarade det här, och i flera andra situationer som har skett i huset där jag har känt så här att jag mått dåligt över vissa saker, där jag i själva verket kanske där ute verkligen inte hade brytt mig. Nej. I den månaden. Så att man är ju lite av man blir som en marionettdocka i det här spelet på något vis. Precis. Och allting liksom påverkar en så starkt liksom, på ett sätt som det inte skulle gjort alls annars. Absolut. Det är så jag känner. Jag känner också såhär bara, Sara hon var ändå så här rolig, du vet, de hade ändå kul. Alltså Puffen hade ju roligt för Sara. Och så tänker jag har aldrig kul med Puffen. Jag byter inte ens ord med Puffen. Jag pratar aldrig med André. Så jag fattar inte liksom. Nej, det är därför jag också undrar hur de valde henne. Han lika kräva att välja mig liksom. Du pratar inte heller med dem liksom. Nej. Så jag blir så här bara, om man är här, då trodde jag ändå alla kände att du vill vara här med människor du har kul med. Och det är därför jag börjar känna, jag tycker bara det är fucked up. Vi får se vad som händer. Tänk så ingen utprocent liksom, för det är inte nominering. Jag hade bara nomineringar klara. Jag har inte nominerat idag, det är det som var konstigt. Vi kommer säkert nominera imorgon då. Eller en twist. Ja, vad skulle det vara för twist? Jag vet fan. Jag har ingen aning, man vet aldrig det. Jag är inte ens rädd för att bli nominerad om jag ska vara ärlig. Nej. Nu känner jag bara åka ut nu så räcker det, jag har varit här länge. Det är inte så att någon säger att du var inte där längre, liksom jag är inne i 8:e veckan. Och så skiljer liksom nästa vecka är egentligen i princip den sista. För att sen är det finalveckan. Ja. Men det är som du säger, åker du inte ut på söndag kanske du åker ut på onsdag. Precis. Eller söndagen därpå. För att det kommer ryka folk under... Och grejen är att jag bara så här, jag vet att jag kommer inte sitta i final. Ja, jag tror absolut inte jag kommer vinna. Det är därför också man känner, vad fan gör det här nu? Ja, precis. Det är det, man vet ändå att om jag sitter i final och jag sitter typ mot
Sergio. Du vet att hon tar chansen. Ja. Så då kände jag också så här bara, skicka hem mig bara. Jag kommer ändå inte vinna det här. Nej. Men det är det som jag inte bara går ut. Christian snackade om det också. Jag sa det bara, jag tror att jag överdriver när jag får så här panik, så här attacker. Jag bara, men jag blir rastlöshet. Alltså det är en symptom också, rastlöshet. Och det är exakt det jag har och jag vet varför också. Jag blir väldigt rastlös. Och vet, jag får så rastlöshet och jag kan få panikattacker. Men det är det att jag vill inte bara gå ut nu, för det känns som att jag slösat så många veckor här så att då kan jag lika gärna bli utskickad. För jag får rastlöshet, så jag får panik, alltså speciellt under dagarna så blir jag så här, får panik, jag vet inte vad jag ska göra liksom. Jag tänker också, jag kan inte bara gå ut nu för tid är pengar och då har jag slösat. Fattar du? Det är det jag också känner. Jag har slösat 2 fucking månader med 2 inkomster. Precis. Det är den. Och det är därför jag bara känner, jag kan inte gå nu. Nej, det är så jag också känner, för jag känner bara, om jag ska gitta ni, då tänker jag så här, alltså Bella behöver kanske jobba denna och den förra månaden, du har haft 2 fucking löner rakt in i kontot. Nu känner jag bara, vi får ju vara här, så efter så får vi se vad som händer liksom. Men jag börjar bli uttråkad som fan. Så jag börjar bli riktigt uttråkad. Det börjar liksom... Det är lite kul längre. I början har vi i alla fall människor och lite händen och lite så här. Nu är man mer så här bara... Jag är typ avis på alla som åker ut. Jag sa det till Sara idag också. Jag började nästan... Alltså hade hon velat stanna så hade jag sagt, men... Stanna. Alltså om det går, jag tar det liksom. Men det är det. Jag börjar bli jätteuttråkad. Jag känner riktiga så här hemlängtan. Vet, så här, typ, inte bara hemlängtan. Omvärlden-längtan. Alltså att bara få se andra människor och prata med andra människor. Än att känna mig tvingad till att prata till de här människorna hela tiden. Alltså det var därför jag bara kände... Det är inte vad är det för mening att gå ut nu och sätta mig vid bordet och höra på värdelösa samtal? Då kan jag lika bara ligga här. Men det var den klunkade 2 som blev så där ras. Det är det. Därför jag tog bara några klunkade. Nu jag känner mig avslappnad och så här bara. Så att jag kan slappna av. Det är nästan sorgligt att jag säger så, men det är faktiskt sant. Nu känner jag att jag kan slappna av för att jag har fått dricka in och kan liksom gå och däcka. Det är faktiskt sorgligt, men så är det. Jag längtar fucking hem. Jag längtar inte bara hem, jag längtar bara typ efter omvärld. Alltså för att det är jättepåfrestande att vara med samma personer hela tiden och låtsas att man tycker det är intressant att lyssna på konversationerna som man inte tycker är alltså fattar du? Sitta där och klunka ett glas bara för att känna sig avslappnad liksom. Det var typ så att jag, nu när jag vaknade, jag bara hoppades att jag inte skulle vakna i detta huset. Jag känner själv att jag börjar... Jag tappa det nu. Jag börjar bli bara så här... Jag vet att nu börjar jag bara få så här ångest. Jag börjar bli väldigt rastlös och det är typ som Myrna. Jag tror alltid att jag överdriver. Jag får rastlöshet, jag börjar få panik. Jag börjar få panikattacker i hela kroppen. Jag börjar överdriva inte, jag får panikattacker. Jag blir irriterad och jag får så här... För att jag vet inte vad jag ska göra för någonting. Jag blir typ som, vad ska jag... Ja men diska, men jag kan inte fucking diska. Jag har inte lust att fucking diska, jag har inte lust att fucking städa. Alltså jag bara, låt mig vara liksom. För rastlöshet. Och det sjuka att jag har problem med rastlöshet på riktigt i verkliga livet. Tänkte här inne. Åh gud. Och det är därför min mamma, hon sa bara, är det en vecka där inne? Hon bara, en vecka. Hon bara, hon bara så som du är. Hon bara, en vecka. Men innan var det ändå många, det var hela tiden liv och rörelse. Det var alltid något, du vet så här. Men ni började köra, och sen ni, vet jag, Sara också, att jag syns stackarn. Alltså det värsta är att jag tror Sara, hon klarar det här bättre än vad jag gör. Därför känner jag också så här bara... Jag är ändå chockad över att de kickar ut henne. Jag ska inte säga, egentligen har inte Sara ens bråkat. Alltså jag tycker ändå hon har varit ganska lugn egentligen. Om du tänker efter. För att... ja, alltså det med henne och André. Jag tycker fortfarande fast vid att det var André som gjorde fel där i den situationen. Så att där köper inte jag att liksom att hon har gjort något fel. För jag tyckte inte att det var han som avbröt henne och kom in i något helt annat och började prata om att hon aldrig har kommit och sånt. Och blev jag typ som, nej, där var det han som gjorde fel. Alltså det är typ så här få kvällar jag faktiskt kan känna att jag har tyckt det var kul här inne. Ja, och en av de kvällarna, det var söndagen. Förra söndagen, eller nyligen denna söndagen. När de två åkte och Sergio berättade om sin historia, du vet alla satt i bordet. Lina kommer se alla tapas.
Den kvällen var mysig. Jag också bara jag kommer ihåg bara när vi fick våra panos bikinis så jag tyckte det var kul. Sen en kväll när jag, Sasha och Maxine var vakna och vi så flippade runt. Det är bara vissa kvällar som var verkligen så det här var en pangkväll. Men jag står fortfarande fast vid att jag tycker det är på grund av folket. För jag vet om att vi ser om vi hade tagit hit Ex on the beach. Ser de personerna här inne, jag tror inte vi hade kaosat. Men det är ju det som är skillnad. Vet Ex on the beach, jag hade inte hemlänkan. Nej, för det var aldrig så jag tänkte på min mobil. Här sitter jag och tänker på min mobil. För att där du sola, bada, fest, var människor du hade kul med. Det var liksom dröm, alltså det var liksom en drömsemester. Det är det. Jag kan säga 1000 gånger om att jag vet om att jag hade mått mycket bättre där. För att det är äkta jag, sola, bada, festa, lite drama, lite händelser, alltså det är äkta så som jag gillade. Här inne jag får fucking depressioner, jag får fucking självmordstankar. Och så här, jag känner typ så här att jag är tvungen till att typ sitta och du vet så här vara trevlig även fast jag inte pallar. Så när jag så här bara alltså att Linnea blev dumpad, det första hon blev, det är någonting som typ så här jag är så här bara det är fett skumt, jag vill veta mer om det. Ja, och då känner jag så här bara vad hon har absolut inte gjort om någon. Nej, jag menar alltså om hon har gjort något fel, vad fan är resterande? Men det kan inte vara att hon har gjort något fel, det måste vara något annat. Det är helt omöjligt vad hon har gjort. Hon har gjort ett jack shit, stackarn. Jag vet inte när. Ska vi nominera varandra? Det är det. Alltså jag vet ju det här, men jag kommer plocka om jag får göra det. Så att. Men det där. Du kommer 100% bli immuna. Du kommer få se. Vi känner det i hela kroppen. Så enkelt är det inte liksom. Det finns en anledning med varför vi inte fick nominera idag. Händer det inte någonting imorgon? Någonting nomineringar, då är det fett skumt. Men då kan det också vara att alla är nominerade. Händer det alltså på riktigt? Händer det så alla nominerade så varsågod. Så får vi se vad som händer. Det känns som att man sitter inne alltså. Värre. Ja, till och med värre. Jag har till och med tv där. Och det är ändå samma typ av människor. Fattar du? Det har saker att prata om. Ja. Vi kan gå och prata om tredje person, vi kan prata om livet. Vi sitter här. Det är den. Hade jag haft film och sånt, jag hade inte ens brytt mig om det. Jag hade bara suttit och stirrat på min film. Sen denna veckan är så jävla tråkig. Jag vet, men det är bara för att han har ju haft en rolig vecka. För han har jobbat varje kväll ska han gå in där inne. Min dejt var ju bara typ det enda jag uppskattade var kebabrullen. Det var bara kebabrullen sen hit. För att det var inte så att det fanns massa saker eller typ alkohol eller vet, så här, vet, plock och sånt. Det var ingenting. Det var bara kebabrullen sen hej då. Vad ska jag sitta och prata om liksom? Det är den ju. Så att prata om lite så här om resor och sånt. Så jag bara ska vi röka hej då? Alltså jag är typ på avis. När Mirna han var inne fick de ju 3 rätters och alkohol och så. När jag var inne med henne så var det också så här till sushi och massa alkohol och det ena och det andra. Där inne var det verkligen så här äta en kebabstick. Det är mycket som ska hända idag men jag bryr mig inte, det var nice. Jag är typ avis på Myrna och typ Patricia för att de är så här, de är så lugna i det här. Fattar du? Alltså hur livet är här inne. Ja. Och jag är typ såhär. Jag tycker det är normalt. Alltså jag känner mig typ stressad, fattar du? Jag vet för jag vet att tiden går. Och jag har så mycket jag måste göra när jag kommer ut. Och när jag kommer ut är det julafton i så fall, fattar du? Jag känner mig också stressad. Och jag vill bara, alltså helt ärligt vad jag vill göra. Jag vill bara ut och jobba. För jag får panik över det här. Jag vill bara ut och jobba. Finns ingenting värre. Och inte få en bra inkomst, fattar du? Alltså, det är det jag känner mig stressad av nu.
Jag vet, jag fattar vad det är om man tappat 2 månaders inkomster, tror mig. Jag vet exakt vad du snackar om. Det är därför jag sa till dig att jag tror att jag kommer gå och jobba mellandagsrean även fast jag inte ville stå där mitt på Värna centrum. Men jag kommer vara illa tvungen för att jag behöver pengarna. Men jag känner så, alltså, jag kommer inte hinna åka hem till Blekinge. Men jag har ett tjänstledigt i 1 månad. Och det är liksom, när jag kommer ut måste jag börja jobba direkt. Jag kommer inte hinna ta ledigt en vecka till. Alltså jag måste bara börja jobba direkt. Jag kommer våga jobba där direkt eftersom man kommer ut härifrån. Och gud, herregud, mitt på Värna köpcentrum. Inte ens några väggar runt oss. Det kommer många som kommer fram och vilja beställa. Och gud, jag kommer få panik alltså. Tänk sån som kommer fram och så här skäller ut den. Det tror jag inte någon gör. Jag har bara dragit fram kvasten. Helt redo. Men jag är tvungen, mellandagsrean är nog snart. Fan vad kul om de bara mjukglass, ser de med mjukglass. Sen bara innan du ska ge dem säger de någonting, du bara trycker upp hela mjukglassen. Käften. Stick. Nästa. Åh gud. Det är den. Och jag blir typ ledsen. Jag blir typ ledsen av att tänka om man är här vecka 10. Och sen åker du ut. Ja, men det är typ den tanken jag har. Det sitter jag där i finalveckan och sen så kommer jag liksom först uppropa du kom sist. Jag vet, och det är det jag också har tänkt på för att grejen är den. Jag tror inte jag kommer vinna. Nej. Förstår du? Så att grejen är den egentligen är här i onödan. Det är den. Alltså jag tror jag tror Sergio kommer vinna allt. Jag tror också det. Och jag hoppas det. Sergio eller Patricia? Det värsta är nu att när alkohol kommer in, jag kommer bara säga, nu kommer jag verkligen vara så här anti-dricka. Varför ska jag dricka nu? Bara för lugnande effekt. Jag ska fucking sova. Skit. Stackars Sara alltså. Seriöst. Det var så jävla taskigt innan. Det värsta är att av oss tre är Sara klart bäst. Ja. Ha? Ja, jag hörde. Det var gott. Det ser annorlunda ut det där. Det är annorlunda. Man har fått kebabdejt med Bella. Var du på kebabdejt med Bella? Ja. Så du har duschat också? Jag är så rädd för det faktumet att ni har varit på dejt. Klickar ni det? Väldigt bra. Tafsades ni någonting? Väldigt mycket. Hämta mjölk. Hämta själv. Fort. Du alltså. Har du chillat eller? Ja, jag är skittrött. Inte för jag vet, fast klockan är snart 10. Då får man sova. Vad gör du mitt på natten? Mitt på natten? Ingen har ätit middag. Hade inte jag lagat mat nu hade alla de här jävla människorna gått och lagt sig på 2 knäckemackor på hela dagen. Är det ansvarsfullt och vuxet tycker du? Ja. Nej, det är precis det inte. Men vad ska du veta om det? Så gott med ketchup. Du är ketchup. Du är miss tomatsås. Miss tomatsås också. Alltså gud, det börjar verkligen kännas av hur många mindre vi blir nu. Det blev ju en mer idag. Det räknas inte. Kan du bli här? Nej, jag vet. Vad sa du? Jaha. It's so sad. Han står och äter vid köksbänken för att låtsas som att han inte äter. Det brukar jag också göra för det räknas inte. Jag äter ju för fan inte. Men de har ju lämnat där, vad ska jag göra liksom? Ligger på en tallrik, sätter den vid bordet och enjoy ett maximum 100% stark. Ska jag aldrig få för mig. Så. Här har du dina champinjoner. Champinjoner. Tack bror. Appreciate that shit. Från och med nu, från och med du. Den är så bra den låten, vem är det? Oskar Lindros. Ja, han har bra musik. Han har den. Tycker du bara för att jag sa det? Nej, jag tycker om den här låten. Härmar på. Gillar dina egna låtar. Snälla. Låg du och sov eller vaknade du nu eller har du försökt att sova? Ja, jag vet inte vad jag gjorde. Du ser helt...
Vad är det? Kolla, jag har sån cry-eye där. Ja, jag undrar vad det var. Det är min nya tattoo. Åh gud. Ja, det ser ut som att du har haft en tuff dag alltså. Det ser ut som att du har haft ett tufft liv faktiskt. Jag har haft ett tufft liv. Du är glad. Abo. Som om vad vet du? sitter på playan Jag och trodde leker. jag gjorde i Cali. Selling crack. Selling on the street, man! Jag vill ta med Christian och åka till Cali. Och bara sådär skrämma upp honom. Varför skrämma? Jag tror han har haft kul. Jag tror också det. Det var bara ett uttryck, kom igen. Jag försöker liksom... Let a bitch try. Vad hade varit roligt? Jag vill ta med dig till Cali. Cali, vad är det? California. Jaha. Oh, ciao. Hur fan ska jag veta det? Jag diggar det. Vad gör du på restaurangen? Jag vet inte vad det är. Jag bara liksom såhär stekkorv, lagt i saker. Jag har inget namn. Det bara är mat. Mat alla korv. Just det, klockan 10. That was a sad video. Everything is. This was a sad video. Ooh, Chad. Den var sådär on YouTube tomorrow. Nej, jag ska. Nej, du är bara... Hur mår du, lilla? Jag är trött. Trött? Over your life? Pissed? Nej, inte längre. Hallå. Det är icke... Believe in God and God will believe in you. Ska jag säga. Gråt inte för mig, Argentina. I'm playing. Hon tycker inte att du är rolig. Hon älskar det. Trampa på min tå nu. Kan trappa på andra saker. Abba. Värdighet. Jag ska. Den är klar. Tror du? Ja, nu vill jag fullkornsmakaroner. Lärde fullkornsmakaroner. Lite advente. Det blir bra. Så. Minns du gjort? Det här var en riktigt trött fest alltså. Ja, jag skulle inte kalla det fest om jag ska veta det. Det var inte ens trött. Det var typ såhär super sad och nästan typ nästan patetisk. Jag har druckit en. Aj, fy fan. Vad sa du? Fy fan. Ja, du sa något på Fy fan. Så fy fan. Fy fan. Ingenting annat. En kvart till, sen kan man lägga sig. Christian, are you scared? Den kommer välta. Du förstår att jag inte har något annat att göra än att titta på när du lagar mat just nu. Jag vet att jag uppskattar väldigt mycket att du står här med mig. Jag gillar ditt sällskap ganska ofta faktiskt. Men jag skäms att säga det för att... ja, och jag vill inte heller be om det. Men jag blir glad jag får det. Det känns som du tänkte smaka på makaroner på en. Det luktar gräddigt. Bara lite granna liksom, det är inte så mycket. Nej. Alltså, det här droppar i vikt av. Ja. Det är bara kvarg, mjölk och grädde i. I see your point. Men så här då. Det shit Jag har redan here. ätit det. Cigarettet. Kan vi få dispens om att Christian ska få äta min korvgryta? Det låter helt fel. Svaret är ja. Oj! Fan vad schysst. Hon bara, Christian, gå in i stjärtrummet med pannan. Du har nu en dejt med korvgrytan. I 30 minuter. Åh, det hade varit underbart. Fan vad schysst. Ja. Det hade varit riktigt Det är bananas. inte säkert att det har varit den sämsta dejten. Nej, alltså... Här är Big Brother. Christian, du bryter mot reglerna. De måste ha missförstått. Det måste varit humor. Ja, det var humor. Det är så här tanken. Det var så här, du tänkte. Christian, du tänkte på mat. Var inte kebaben nog eller? Var den dålig? Jo, den var jättegod. Du förtjänar ju alltid mer och mest liksom. Är det det vi säger? Nej, jag har faktiskt bara ätit. Jag har inte ätit något sen dess. Det här räknas inte. Nej. Det åt ju inte.
tänker jag som människa inte diska. Så. Du är så uppe i dig själv. Alltså det är... Hur mår du egentligen? Jag är inte uppe i mig själv. Känns liksom så här vridd och tumult och liksom... Thinking about things. Den här var den som vänner. Nej. Jaha. Alla ciggpaket i den eller? Nej men här. Jag vill den där sättet du kan röra. Känns... Ja. Slussen. Okej. Vet du? Jag tänkte på någonting. What? Varmt eller? Svalen bara känns som att den brann hela vägen ner på insidan. Jag bara... Det är inte lätt. Patricia matkoma hela tiden på den lyxiga sidan. Du bränner dig. André får magkramper. Inkluderar mig inte i den listan. Men vet jag tänkt på så mycket då. Kommer ihåg det här arbetet? Vilket av det? Det här. Precis här. Typ. Något som tar slut när man kommer härifrån. Nej. Snackar om det där inne eller? Varför? Ja. Vad bröt du mot för regler? Jag gör ingen... Ståtworka här. Nej, jag menar han stod ju bara här. Okej, jag ger upp. Det blir inget med alkohol. Det är det. Alltså, oh my god, det är så här, a monkey would get it. Ja, men alltså, jag försöker. Du ska aldrig mer klippa dig. När vi kommer härifrån. Okej, börja. Alltså, det är så här, jag kan lika gärna bara säga det. Alltså, så här, jag vill liksom inte säga det för att jag inte ska alls... Ja, vad du tänker på nu? Jaha, ja. Jag har gått runt och tänkt på det där. Bara, Det är ju helt... Jag hade en så här, hade en moment av... Jag fattar ingenting. Jag hade en moment jag tänkte på det. Nej, det fattar jag. Jag fattar ingenting av det. Det är faktiskt inte jag nu. Det är så sjukt. Ja. Precis, det är obegripligt. Där fastnade jag. Ja. Lite. Jag bara... Jag försökt... Hela den här dagen har gått åt till att smälta gårdagen för mig. Jag vet inte... Jag vet, jag har inte hunnit med liksom. Vilket som hände alltså. Tempot blev lite för snabbt idag. Ja, idag har det också hänt en jävla massa. Jag var så beredd på att shit skulle spåra nu. Nu ja. Jag tror också. Jag hade det gjort om det. Han Christian alltså. Speciell ibland. Jag försöker så här förstå mig på vissa grejer du gör ibland, men det är bara så här. What is going on? Han bara... Vad har hänt med lamporna? Förresten. Har de alltid varit så här sneda? Sned? De sitter inte på radio. Jo. Gör de? Det är ju samma hål. Om taket är snett. Bordet är snett. Ja, det blir säkert bra. Symmetri killar. Oops, det är kul att se Puffen uppe. Det var ju länge sedan han var uppe så här länge. Ja, men han känner att det finns så mycket för oss. Alltså, han har ju så mycket att snacka om, sant? Ja. Han har ju sett vad som har hänt. Ja. Skönt att han har energi. Det är det. Han har liksom någonstans fått en skjuts. Verkligen.
Var det gott? Okej. Gott. Mm. Ingen kebabrulle. Nej. Nej. Gaston. Gött. Personlig fråga. Mm. Från 0 till 10. Hur uttråkad är du nu? 6. Oj. Mm. Shit. Sjunger du? Mm. Kunde varit värre. Ja, tänkte tippa på den typen. 8:30. Nej, tänker man mest vad jag ska ta mig till. Ja, det var det jag bara... Ja, förlåt. Ja. Jag är bara så super awkward just nu. Jag vet liksom inte riktigt vart jag är själv ens. Nej, men inte jag heller. Jag har blivit helt... Den här veckan har jag... Ja, herregud. Jag har inte riktigt landat ännu. Nej, det förstår jag också. Det har varit... Det har varit massa grejer. Du har haft en hel del fler saker. Go on. Ja. Jo. Märkligt. Så man måste bara säga vad det är jag igen. Så. Jag vet. Det tar ett tag. Imorgon. Jag vet. Ja, idag är jag helt lost. Det har varit en bra dag idag också. Herregud. Förutom att Sara var tvungen att åka hem såklart. Men... Mm. Det här blir väldigt såhär... Tråkigt under så flopp. Alltså... Verkligen. Men... Jag misstänkte väl att det skulle bli så. Ja. Pratar de fortfarande om det? Alltså? Ja, oj gud. Fanning the fires. Ja. Jag vet inte. Stod det bara där? Mm. Nej. Jo. Konstigt. Det var jag som skämtade och sen så ville de ha lite ironi och vara lite roliga. Det bara... Christian, gå in i schackrummet och ta med dig pannan. Alltså där skulle han dit med stekpannan. Och då kom de bara... Sa du det? Nej, jag skämtade om det. Och sen så sa jag, du kan bara gå in. Alltså, att han bara kunde äta vanlig maten. Och då sa han, du bryter mot reglerna för att han tänkte tanken. Eller inte alls. Eller tänkte. Ja, det var så. Hur man... Så var det. Ja, hur formulerar man det? Typ så. Man är så här supersjälvmedveten hela tiden. Gud. Måste så här tänka 3 minuter innan jag motiverar någonting överhuvudtaget. Alltså, eller ens öppna min käft och säga att det är super... gud. Det finns massa sidor i frysen. Lite Det är musik. ingen som är på G, så det är ju... Vad är det? Sponen sitter på ensam dricka liksom. Ja, jag behöver inte gå och lägga mig än. Jag vill dricka mera. Lite musik skulle aldrig sitta fel. Det är så superviktigt. Tar du den? Jag har kvar vin. Jag har gjort mat till oss. Oj, det tar jag också gärna. Typ jag som har mindfuckat puffen ännu mer. I imagine it. Ja. Vad har jag sagt? Softa det. Vad har du gjort? Förklara återigen det han inte hade förstått på förra veckan, att det här med att folket skulle ha valt att Sara skulle vara nominerad, att det liksom skedde inom loppet av 2 timmar så. Ja, det var ju jättebra. Och han hade missat det. Så nu kände han sig vimsig och som att det inte var något kanske säkert att basera ett beslut på. Ja, what to do. Och när jag återberättade vad som hade hänt mellan er två ungefär ur mitt perspektiv där ute, så kände han sig också mycket vimsig. Och som att så här, eftersom att det de hade fått se hade varit senare och inne på sovrummet och annat. Och att det som då hade hänt var att liksom, när du hade sagt så, nu förstår jag André-grejen, att André hade
gått igång på det och alltså. Ja. Men du sa att du förstod vem det är. Ja, men jag förstod det i den situationen. Precis. Och så, så kände sig Puffen nu plötsligt som att han inte var säker på vad beslutet hade blivit baserat på. Just det. Om Det blir baserat på att något av skälen. Jag gräl med folk. Det är det. Precis, men det var det enda. För han tänkte ju innan att det var baserat på att det definitivt var så att om det varit en vanlig nominering att Sara skulle ha åkt hem. Förstår, jag fattar. Och den var det mer. Alltså den kan man inte veta. Nej, gud. Alltså, tro mig, jag vet minst av alla här häntens. Precis. Jag har inte hört ett sms utifrån. I don't know anything. Så finns det ärtor där också. Så det var de 2 timmarna som... Jag berättade precis att jag mindfuckade. Hey everybody, what's going on? Rob Cesarino back here for our Amazing Race recap. The Amazing Race 33 and a third, 33, episode 3 here of the season as we head into the blip as the Amazing Race, as we saw last night, stopped for their 19-month hiatus at the end of last night's episode. Of course, Arun and Natalia were the last to arrive and were eliminated from the race. And here to talk about it is our group that always has it in the bag. First, our chief Amazing Race correspondent is back with us. Jess, how are you? I'm okay for now, Rob, but I just want to be doubly sure that Mike Bloom did not bring a costume this week, because there are a couple of ways it could go and none of them are good. Yes. All right. Well, let's see. Let's check in with give it up for Mike Bloom, who's wearing a kilt. That's not even a real kilt, Mike Bloom. That is like a blanket you've wrapped around your waist. What are you talking about? It's very authentic. Well, wardrobe malfunction. I just got my trousers. I hate every minute of this. This is not Sorry. appropriate. Good night, everybody. Come back in 19 months. Do better. Okay? Get better. No. I'm not rewarding this with a reaction, Mike. That's it. I have to text Angela Bloom about this because you've gone too far. Don't make my wife walk in on this. Is going to be a very odd image that I'm going to have to explain over the course of several minutes why I did this. Oh. All right. You know what you signed up for. This is like driving stick on The Amazing Race. I'm going to bring stupid costumes. Wow. Thanks. I hate it. Yes. Jess, you set him up for that. I guess I did, but I don't think he needed a setup. He was regardless of what was going on. Yes. Yeah, listen, okay. Like making a barrel, it requires a lot of brute force, a lot of muscle, trying to fit things in awkward places, and hopefully I've constructed something worthy of whiskey. Yes. Okay. All right. All right. Serious talk. We're talking about The Amazing Race, episode hour 3 of The Amazing Race 33 last night, and we had a big this was newsworthy event. The Amazing Race stopped down their production. We then had the card 19 months later, came back. We are going to do some speculation / rumor mill at the end of the show about Phil said some teams didn't come back. There are some familiar faces. We will not reveal any intel until the end of the show. And then after we get through talking about this episode of The Amazing Race, and maybe we could even timestamp that in the show notes for you, for people that can't wait to skip ahead. Okay? Yeah, all because suffice it to say, there are a lot of really great detail-oriented people exist out there in the Amazing Race universe. There's, of course, the famous Reality Fan Forum, in which people, meticulously follow these racers' journey to essentially chart out their path before the season even airs. You don't even need to go that far. If you just happen to freeze frame the next time on from a right capacity, you could see what the new structure of the teams are as we begin the race. But as Rob said, I don't want to necessarily ruin any people's days by sprinkling that in to our leg 3 talk. So we're going to save that for the end, sort of like our own next time on. Okay, so we will save that for the end of the show when we get into all of that. And then, of course, over the weekend, there will be even more Amazing Race coverage because, Jess, you and Mike had the pleasure of talking with Maggie Morgan last week, who came in hot. She had a lot to say. I was
I was really impressed, and it's a lot of stuff that I think the three of us never get into. So that was really a delight. Yeah, and I'm telling you just go back for Maggie's opening monologue to start the Tar Pit podcast from last week, the Amazing Race feedback show for fun and games we're going to be having every week. And Maggie was coming in with just sort of like some big picture thoughts on the Amazing Race. Very fun to listen to. But Jess, the Tar Pit will be back again this week. Apparently, the Tar Pit is going to be back this week. We had a guest who really wants to get in here and talk about Amazing Race, and it was kind of a big name guest, so we couldn't not. So we're going to be welcoming the wonderful Taryn Armstrong to the Tar Pit this weekend, and hopefully, he'll enjoy being admired with us. Yeah, all right. Putting the TAR into Taryn. You beat me to it. I was going to say you can't. Gotcha. You can't spell Taryn without TAR. There we go. So be on the lookout for that. I had no idea Taryn was an Amazing Race fan. Neither did we until he started streaming it. So we're certainly going to get into that with him. It's interesting because Taryn is obviously like one of the best people when it comes to just games in general, specifically the social strategy variety. And as we've talked about many times, Amazing Race, not necessarily a strategic show. So I'm intrigued to see, what he personally finds appeal in it. Are there game elements that maybe we're not thinking about? And what's also interesting is obviously, Taryn also, in talking about Big Brother, obviously focuses a lot on twists and turns and decisions made by production. And I'm sure he's going to have a lot of thoughts as to everything around this shutdown, how it was handled, the restart and everything. So it's going to be really interesting to talk to him. Okay, make sure you subscribe to our Amazing Race podcast feed so you don't miss any of our Amazing Race coverage at robhaswebsite.com/TAR feed. All right, Glasgow, Scotland. Jess, I feel like that we've been here before. We've been here before. A couple of times, actually, I believe. I mean, Mike probably has up the map that says how many times, but yeah. Is that true, Mike? I am getting it up right now. So Jess is setting me up you so are. many times. Easy. All right, the kilt is back on, okay? Listen. I want to stop down so Mike can go put on some pants. Never. This is the Amazing Race. Look, it's back in the Cruisers, season 3. Do you remember when Flo and Zach ended up finishing in last because Zach had to unzip his pants? Like, seconds are precious on the Amazing Race, and recapping Season as well. 3 had a lot of weird pants content, I believe. That one's for you, RHAPOOC. And season 3 went to Scotland as well. So yeah, seasons 3, 22, and 25 all went to Scotland. Yeah, and I don't think they all went to Glasgow, but I believe that one of them went to Edinburgh. But there's a lot more to Scotland, and I wish we would see some of it because I think the major cities of Scotland are maybe the least interesting things. So in the future, I hope that's rectified. But yeah, they've been to Scotland before, and they've done tasks a lot like these before, I feel like. Definitely the bagpipes have been done before. Yeah. Amazing Race loves bagpipes. Who doesn't love bagpipes? I think some of the sleeping? teams, didn't love them. Yeah. I mean, I personally am a huge fan. I think last time they had to actually try to play a song, which was brutal. Yeah, is this another representation of, like we talked about with the cake judge last week, right? Of like him giving away the answer, essentially. Should they have been harder due to the fact that it sounded like they were slowly squashing a duck when they were playing that bagpipe this time? They're not like, this is far from ideal bagpipe playing. I thought the whole point was they had to play a note the whole time the real musicians were playing, and there was a lot of stopping. And I felt like the judge should have been like, "That you're not done. Keep going, keep going." Yeah, I thought that the time was the task, not necessarily the quality of the note, Mike. Yeah, there's no Simon Cowell out there, Scottish Simon Cowell, saying, Bro, it sounds like a cruise ship singer. Go back and reconstruct your bagpipes. 2 for 2 on bastardized accents, by the way. Let's see if we can keep going the entire season. So I would say this leg, for me, definitely a step up in terms of tasks from the first 2 episodes. Like, I think we're now a long cry from darts and digging through a mailbag. But to Jess's point, I think this is less a complaint about the Amazing Race 33 and more about the Amazing Race in general. It did feel a little bit like, once again, that city walk, right? Like, we're just going to run around Glasgow the entire day. But I feel like the tests themselves were actually fine to good. And I enjoyed what these teams were doing. And it did seem like the struggles did not necessarily come from the tasks themselves, except in one person's case, but really from that self-driving, which just, what makes me really excited is obviously in the return to the Amazing Race 33, there's going to be a lot more self-driving. Considering what we have seen so far, the tip of that iceberg, I think we're in for some really entertaining stuff moving forward. I mean, honestly, Mike, I have to profoundly disagree with you on this front. I feel like these tasks were weak sauce and that they were relying on the self-driving for the majority of the entertainment and or conflict. I thought that this was really phoning it in, especially with the barrel task. I think could have been done anywhere. Yeah. They tenuously connected it to whiskey. And then the other 2 were basically, what do we know about Scotland? We know kilts and bagpipes. And so we're going to do kilts and bagpipes. And I think they haven't even made these people eat haggis.
I don't know what's up with that. There's a lot to Scotland that they're really missing the mark on. Jess, could I ask you just my uninformed question about this? That is it possible, was the production dealing with any sort of COVID restrictions already at this point that might have impacted maybe bigger things that they had planned? I think this was the last week of February, and I would have to go back and look at the COVID timeline. I feel like at this point, there were probably a few cases in London, but the majority of cases, I think it was China and Italy and Spain at this point that were just kind of exploding. And I think this was around the time that we had like the one guy in Manhattan who came home from college with it. And I don't think they were starting to put restrictions. I don't think lockdown came until mid-March. Okay. Is it possible that maybe that these were not the initial destinations that the Amazing Race was headed to, and that on the fly they had to come up with all right, change of plans. We're going to hit London and Scotland. I mean, that's not out of the realm of possibility. I think at this point, given the fact that they all came from different airports, that's interesting as well, because it might be that they had a different starting line planned and a different destination, but I feel like this takes so much advanced preparation. They couldn't have done it that quickly. I think these were definitely the first two stops, but I think there may have been some tasks that got switched around because of COVID or not because of COVID. Some of this felt very seat of their pants. Well, or their kilts. Trousers. Yeah, yes, they're trousers. But there are some. I feel like there are some things that are left on the cutting room floor, though. So I talked about this in the tar pits, that apparently last week there was this task that the Holderness family talked about where you we're supposed to go down the world's largest metal slide, and due to weather they weren't able to. This week, I don't know how much you were all paying attention to the commercials leading up to the Amazing Race 33, but there was a really fun moment of everyone doing a task that I'm assuming was in this episode where they hit a barrel with a hammer. And a cork pops out of it, and it was done actually to the Amazing Race theme song. That's the reason why I remembered it. It could have only existed in this leg because, spoiler alert, one of the teams that we see do it does not return to the Amazing Race. And so it makes me believe that there were actually more things to do, not necessarily contained to London or contained to Glasgow, that just for various reasons, basically editing sake, they couldn't include in there. So maybe for all the complaints that might be happening about the shoestring budget and the task, there is more there. It's just, while maybe more culturally relevant, they weren't necessarily interesting enough to include in the final edit. So Mike, was this a different setting and different barrels? Yes, these were people pounding on barrels in what seemed like more of a wooded setting. There was grass around them, which again, we did not really see, and no grass in Glasgow from what I saw. So yeah, maybe they did drive a little bit out of town, because otherwise, yeah, the sort of approach we took away from this, right, was it was essentially their day in Glasgow. They spent the day driving around, basically going from block to block, finding these places. Okay, our teams, they're going to first ride on a train, sleep in tiny beds on the train. Jess, that the team seemed not too excited about it, but really no drama came seemingly out of sleeping in tiny beds. No, I mean, I think maybe the best thing that happened with the tiny beds was you had Anthony and Spencer saying, well, this isn't the worst train I've ever been on. I love it. Such gallows humor. It's so good. And they can say that because they did they went through some really bad stuff, and now if someone else said it, it would be problematic. Exactly. But they can say it. They can say it. Okay. All right. So they're going to drive manual transmission and go get your first clue for a roadblock. Who thinks they have this one in the bag? Yeah, and what I love about this, and Jess, you had a really fun tweet about this with the sort of expanding head meme. I'm not even sure what to call it, right? Of you make them drive manual. You also make them drive on the left side of the road, and on the right side of the car. Just that combination for Americans will overwhelm so many people. And I do feel yes, a lot of the drama did revolve around the stick shift of it all. But maybe it is one of these things where even once you have someone like Ray who practiced for 2 weeks, that he became a self-imposed superstar because of it, when you throw on as well, okay, it's going to be also the other side of the road and the other side of the car compared to what you're used to, then it just really throws everything out the window. Mm-hmm. Yeah, I feel like I would be very worried about, I'm not a driver. Caro and I, we are the same. I don't drive. But I feel like I would not want to rent a car in the UK and similar places, because that being on the wrong side of the road is just, it's too much of a paradigm shift. And I feel like we're very lucky that nobody actually gets killed in this situation. Oh my God. I mean, thank goodness. I will also, this also reminds me of the Bahamas, where people do drive on that side of the road, but half of the cars that come into the Bahamas are from the US. Right. So it's people driving on the other side of the road in American-made cars where they're driving on the left. That's the thing, is that I feel like the majority of the time when I usually see the self-driving stuff, it is usually
at least the car is either American made or oriented for that experience, where the driver's seat is on the left and you're operating the gear shift with your right. I do feel like what would personally remove me from the experience would be having to operate it with my left hand. Like that just feels like different in and of itself. Throw 3 other different things I have to do on top of that. I could think of that. Yeah, I could understand why people might melt down because, like, yeah, if you even practiced a certain way, now you have to mirror it with a non-dominant hand, mostly. I think it is worth. I think, Rob, this is time for some Amazing Race 101. If you've got the drop. All right, let's break it out. This is the segment where Jessica Leese explains to you a fundamental lesson of the Amazing Race for newer viewers who may have just jumped in. Here's Amazing Race 101. Amazing Race 101. Yes, that little baby is now in college. That's right. So we had a couple of questions to this effect, like why do they make people drive a manual transmission? And I think this is worth pointing out to people that are just coming into the Amazing Race or it's been a while. Most of the cars in the non-US world are manual transmission. And so when you go to rent a car in another country, frequently that's all you can get. So it has been a time-honored tradition to